Kan Simon Tenner bidra redan nu? Vi vet ju att han har haft lite sjukdom och problematik här inför. Jonas har kört på och har tränat med oss nu fullt här hela veckan och sett bra ut. Sen vet vi ju att han kanske inte är redo för 90 minuter, men han har varit så pass pigg så att han kan vara med och starta. Ralle, jag tyckte att du sa Jonas. Är han verkligen fit för att spela? Ja, jag det är några kilo sen. Jag menar det. Gick en gammal bana. Men nu, vi ser fram emot det här, för nu börjar det på allvar, Ralle. Ja, nu börjar det på allvar, så att det är kul. Och vi ska ge allt här idag, så får vi se hur långt det räcker.